Canvas har en del personliga inställningar som varje användare kan välja själv. Dessutom finns det några skillnader i hur Canvas visas för lärare respektive studenter. Och ett par av dem är särskilt viktiga att känna till när du jobbar med att öka tillgängligheten i din Canvas-kurs. Först och främst, du är förmodligen van vid att startsidan på Canvas ser ut så här. Men många studenter har istället den här inställningen, alltså en listvy som visar kursaktiviteter i kronologisk ordning. Och det här är ett av skälen till varför det är så viktigt att inlämningar och andra aktiviteter är namngivna på ett sådant sätt så att rubriken gör det tydligt vad det handlar om. När studenten klickar på en rubrik så kommer hon direkt in på den uppgiften utan att se modulens rubrik eller annan information i modulen. Därför är det också viktigt att uppgiftsbeskrivningen är tydlig eller att den åtminstone innehåller en länk till den plats där beskrivningen finns. En annan sak som är bra att känna till är att studenter har knappen Grupper. Här listas de grupper som studenten ingår i, både aktuella och från tidigare terminer. Du underlättar alltså för dina studenter om gruppnamnen är unika. Och det kan vara så enkelt som att låta kurskoden ingå i gruppens namn. Till sist ska jag visa några personliga inställningar som egentligen inte alls ändrar kursen i sig, men som däremot kan ändra utseendet ganska rejält. Bägge finns under knappen Konto, så de kan du testa själv. Först och främst möjligheten att använda användargränssnitt med hög kontrast. Det finns som ett hjälpmedel för personer med synnedsättning. Och det här ställer in Canvas på ett standardiserat färgschema som ska göra det mera lättläst. Det påverkar dock bara färger som ställs in av Canvas-funktioner. Om du har gjort dåliga färgval inne i en text så behöver du korrigera dem själv. Och så slutligen val av språk. Det kan varje användare göra på sina inställningar genom att välja redigera och språk. Det förändrar dock enbart de texter som genereras av Canvas, inte innehållet i kursmaterialet. Men det kan såklart leda till att kursen ser ganska annorlunda ut.